Okay, until problem lösning, Jim är dubbelt så gammal som Eva. Som vi säger, Eva är x ålder. Så det måste vara Jim är dubbelt så gammal. Max är 4 år äldre än Jim. Så max 4 år äldre. Så är vi 2x är därmed 4. Den sammanlagda åldern för Eva, Jim och Max är 64. Okej, okay, så om vi adderar sammanlagda då, så har vi 4x, nej 5x, adderar med 4. Så 5x, adderar med 4, är lika med 64. Så tar vi med 4, så har vi 5x, är lika med 60. Dividerar med 5, dividerar med 5. X är lika med 12 år. Vem är 12 år? Det är Eva. För max, så har vi max då. Så har vi 2 multiplicerat med 12. Därmed 4. Så har vi 28. 24 plus 4. Jag har räknat redan att det ska vara 28 år. Så max är 28 år.